Örebro, hemmalaget klätt i vitt. Och gästande Göteborg i sina borta ställ. Mörka sådana spelar från vänster till höger i bild. Matchen är igång, den 14:e omgången av Allsvenskan. Ni är hjärtligt välkomna till oss här. Turligt för IF Göteborg som får behålla den här bollen. Där kommer väggspelet mot Karlsson Lagemyr. Och här kommer Alexander Farnerud med nick. Och räddning igen utav Oskar Jansson. Farnerud som inte har spelat sedan han avgjorde den där cupfinalen. Kanske han sparat på en del positiv kraft för IFK Norrköping. Här håller han sig framme med ett bra avslut. Ja, inget dumt instick mot. Jake Larsson kommer här. Gör en bra utmaning igen, Jake Larsson. Nu skjuter han mot första. Och där klarar Anestis av. Men Jake Larsson ser pigg ut. 8 mål i fjol ju i Allsvenskan, Jake Larsson. 1 har det blivit i år. 10:e starten. Mm, och har fått ett övertag här på Jallow som spelar högerback i Göteborg. Då ska vi ta del av halvlek nummer 2 i mellan IFK Göteborg och Örebro. Vi har 2 nya ansikten sett till de spelare som Besara vänder, hade seger med sig, har fortfarande seger med sig, tillbaka till Besara en gång till. Och så Jake Larsson, det här är ett fint Örebro-anfall. Om de kan komma till avslut också. Här är Mökmete! Och det är ett strålande anfall från hemmalaget som avslutas med att Jake Larsson hittar Agon Mehmeti som tidigare inte har gjort mål mot Göteborg i sin allsvenska karriär, men det har han nu. Besara och seger till slut hittar de ut Jake Larsson som har varit Örebros bästa spelare och hittar den här bortre ytan som Jallo, nu är det flera stycken Göteborgsspelare också i straffområdet. Om bollen kan komma dit, det kommer för Patrik Karlsson Lagerbyn som skjuter, jag som klarar ut till hörna för Göteborg. Här då, chansen för Patrik Karlsson Lagemyr. Mm, inlägget är bra över den första spelaren, vilket är det viktigaste, att den kommer i den här ytan och Sanna, Karlsson Lagemyr, och här borta stoppar, och här kommer ribbträff! Oj, oj, oj. Och August Erlingmark som hängde 2 mål senast. En ära igen här, titta! Så i deras desperation i jakt på kvitteringsmål och så vidare så har det gått bra. Titta på Holm, faller straff Göteborg! Straff Göteborg! Holm gör ett liknande framfart som han gjorde mot Hammarby och vinner straff högt upp på motståndarplan halvan. Titta här igen mot Gersic. Tobias Sana mot Oskar Jansson. Ladebäck blåser för straff och här kommer signalen och här kommer straffen för Tobias Sanna. Och då är det kvitterat för Tobias Sanna och Poyas Baghi får jubla 84:e matchminuten. Arg på sig själv kanske, 1-1. Ja, det är ingen snack om saker. Örebro går till ett nytt anfall, han hamnar den där bollen någonstans, offside stående Broberg. Och där är det över Johan Arnäng, det blir 1 poäng till sist för bägge de här lagen i den här viktiga, viktiga matchen.